Välkommen tillbaka från rasten. Hoppas att ni är fräscha och redo för att avsluta lambda-regleringen och komma in på de sista reglerlooparna. Nu ska vi titta lite till på den här reglerloopen som rör återkopplingen. Och vi ska titta på vad vi kan göra om vi har två sensorer här som vi då har av lagkrav. Och när vi då har två sensorer så kan vi då använda dem för reglering. Och kan säga att det här är då ett av de här inkrementella utvecklingsstegen. Att först hade man enkelsensorreglering, sen tajtades kraven åt och då har man gått in med dubbelsensorreglering och de absolut hårdaste har enligt Bosch nu trippelsensorreglering, att man har tre lambda-sensorer i avgassystemet och reglerar dem med först en inre loop, sedan en lite långsammare yttre loop och sedan en väldigt långsam yttre loop. Som sagt, två sensorer krävs för diagnos och då skulle vi kunna använda dem också för reglering. Här har vi då emissionsrenande reaktioner där syre används för att oxidera ett antal molekyler och några producerar syre. Där vi tar till exempel och splittar upp den NO. Och sedan så har vi syrelagrande reaktioner som sker på celler, så att vi har cerium som används för att lagra syre. Och vi har också palladium som används för att lagra syre. Och vi kan då lagra syre nere på ytan och sen kan vi då få loss det så att syret lagras här nere och så tar du upp syre som frigörs här eller syre som kommer med luften, att vissa syremolekyler har klarat sig från förbränningen och de kommer då ner och vi lagrar upp dem och sedan så utvinner vi syre från kvävet här. Och för att den här reaktionen ska funka så måste vi ha tillgång till en fri plats här där den här syremolekylen kan sättas. Och vi har tittat på den här, vi har före- och efter katalysatorsensorer, kall- och varm katalysator. Och som jag pekade på så är spänningen efter katalysatorn större än 0,6 volt, så att det finns en potential för lite finjustering. Med dubbla sensorer så har vi två möjligheter, vi kan använda diskret före och diskret efter. Eller kontinuerlig före och diskret efter. Varför använder vi inte kontinuerlig efter? Jo, det är... om vi skulle få en elektrisk störning här över karaktäristiken för sensorspänning tillsammans med lambda. Så att för lambda lika med 1 så innebär det att vi har sensorspänning ut som är 3 volt. Om vi skulle få 0,1 volts offset så skulle vi ligga här. Och då skulle vi hamna på lambda, säg 1,08. Och då ligger vi långt med 0,1 volts spänningsoffset, elektrisk mätfel. Eller jordfel eller någonting sånt på elsystemet. Så skulle vi då kunna lätt komma utanför det intervallet som gör att vi kan hålla låga emissioner. Att vi skulle missa katalysatorns sweet spot. Tittar vi på den diskreta sensorn däremot så har den här switch-karaktäristiken. Här är riktiga mätningar på hur den ser ut ifrån motorlaboratoriet. Och som ni ser här så är switchningen väldigt tight, precis runt lambda lika med 1. När sensorer åldras så ändras karaktäristiken så att vi skulle kunna få bra emissioner när fordonet rullar ut. Men när det åldras lite grann så skulle vi kunna börja på att få en justering här så att den här kurvan skjuter sig och vi får dåliga utsläpp. Medan om vi säkerställer att vi alltid träffar lambda lika med 1 så vi kan säkerställa med den här switchande sensorn. Det ska hända väldigt mycket för att vi ska kunna hamna utanför de här spänningsnivåerna. Det finns också som ni ser här ett litet temperaturberoende. Det finns inte inmarkerat i den här men olika temperaturer skulle kunna justera kurvan. Här är det 800, 1000 Kelvin och 1200 Kelvin. De påverkar lite grann här också. Men om ni ser här den diskreta sensorn. Den är okänslig för de variationer som befinner oss här från 0,6 volt ner till 0,1 volt så är vi helt säkra på att vi ligger precis vid lambda lika med 1. Stringenta krav på att hålla exakt lambda lika med 1 och att den här diskreta växlingspunkten gör att vi får en väldigt precis mätning av lambda lika med 1. Så att en diskret växlingspunkt är det samma sak som att du får en precis mätning av just det vi vill. Så att det här är lite grann ett lyckokast att vi hittade den här sensorn som är så bra på att just hitta lambda lika med som trevägskatalysatorn är ämnad för. Så att det här är perfect match eller match made in heaven för att hitta lambda lika med. Däremot så är det så att vi kan med en kontinuerlig före så kan vi se att vi har missat för att lambda på 1,5 med 50%. Och det innebär då att vi måste öka bränsleinsprutningen ganska kraftigt. Så får vi en mätning här uppe så vet vi hur mycket vi borde öka den med.
Och då kan vi använda det för att få förbättrad reglering. Så att det är därför det här används ofta, så att man har en kontinuerlig före och sedan en diskret efter. Men för att kunna använda en diskret efter så behöver man ha en katalysatormodell. Och det är därför vi inte kör det i projekt i den här kursen, för att ta fram katalysatormodeller är nästan på forskningsnivå fortfarande. Det är ingenting som finns som man kan plocka ner från hyllan och bara implementera. Men när man kan det så kommer vi att inkludera det, inte i kursen, men i möjligt material som industrin kan läsa och som verksamma ingenjörer kan läsa. Reglermetodologier runt det, kaskadreglering, och metoderna beror på vilken sensorkonfiguration man har. Man kan tänka sig att om man har en diskret och en diskret så känns det spontant som att vi inte har någon möjlighet att göra någonting. Men man kan faktiskt göra någonting åt det. Och det ska vi titta på. Om vi har en kontinuerlig och diskret så kan man förändra referensvärdet till den främre. Att man låter värdet som vi har ut från den där bak justera referensvärdet till den inre loopen. Och med det så kan vi då göra en nivåstyrning av katalysatorns lagringsnivå av syre. Jag har haft några examensarbeten på att göra modellbaserad reglering. Det är avancerat och svårt, men det är fortfarande aktivt område inom forskningen. Metodiken för att kunna klara att reglera med en fin justering där vi har en diskret sensor före och en diskret sensor efter, så använder man fördröjd switchning i inre loopen. Och här är då ett exempel när man har fördröjd switchning. Den svarta här är medelvärdet, det är filtrerat lambda, medan det verkliga värdet momentana är det här. Så att den streckade linjen här är det råa värdet, medan den heldragna här uppe är den medelvärdesfiltrerade. Så att det är då den här svarta är medelvärdet, och ni ser i och med att det är ett kausalt filter så kommer det en viss eftersläpning när vi filtrerar ut det. Men det här är gjort då för att vi ska visa vad händer i detalj i regulatorn. Och vad händer med medelvärdet, för att visa att vi kan justera medelvärdet som kommer in till katalysatorn. Det vill säga, om vi får en offset i syret, att vi behöver fylla på med mer syre i katalysatorn, då kan vi reglera ut lambda lite grann och fylla på lagom mycket. Och sen kan vi reglera ner tillbaka. Och den möjligheten har vi om vi använder oss av den här delayed switching. Och det vi då gör det är att vi går upp, vi använder oss av PI-regleringen, rampen från I-delen. Hoppet här ner från P-delen. Och sedan så beroende på vilket håll vi vill justera, om vi vill dra upp lambda, så fördröjer vi switchningen. Att vi hoppar inte ner momentant. När vi noterar att lambda förändrar sig så växlar vi inte momentant, utan vi håller kvar bränsleinjektionen här uppe. Och sedan så växlar vi efter en stund, går ner. Här växlar vi momentant, går upp. Här uppe återigen så växlar vi inte, utan vi går ner. Och med det här då så kan vi lägga en loop runt omkring det här som styr TD. Ett positivt TD innebär att vi justerar den här uppe. Och ett negativt TD innebär att vi justerar den här nere. Så att då har vi den möjlighet att justera lambda utanför lambda lika med 1. Trots att sensorn bara är switchande. Så det här är lite magi. Men väldigt enkelt sätt att åstadkomma det här. Trots att vi har bara en switchande sensor att leka med här. Så det här är en möjlighet som jag bara vill lyfta upp och visa att trots att det verkar omöjligt att man med två stycken reläer skulle kunna göra någon fin justering, för att reläerna ger bara information om vi har träffat switchningen eller inte. Men med sådana här tricks så kan man komma utanför det. Nu kommer vi till framkopplingen och vi ska titta på tidskrav, att vi har väldigt hårda krav på att träffa precis rätt i timing. Vi ska titta på timingdiagram. Sen ska vi också titta på signalbehandling, att vi behöver filtrera signalerna, att bli av med brusk. Om vi lägger till filtrering så får vi in en fasförskjutning. Alla filter lägger på en fas och vi kan använda oss av ad hoc-metoder eller så kan vi använda oss av modellbaserade metoder för det. Och modellbaserade metoderna baserar sig på att vi har en observatör och sedan en modell som predikterar vad händer i framtiden. Så här är timingdiagrammet. Luftmassan bestäms här. Här ser ni cylindertrycket och här är insugsventilen. Så här suger vi in luft och när insugsventilen är stängd, det är då vi har bestämt hur mycket luft finns det i cylindern. Och om vi har en portinsprutad motor som de här experimenten som vi ska se vad gjorda på, så sker injektionen här. Och
om vi styr den tidpunkt där vi slutar spruta så att bränsleinjektionen slutar när insugsventilen precis öppnar, så att vi har sprutat här på baksidan av en varm inloppsventil, så kommer vi att få bäst kolväteemission. Vi får lägst kolväteutsläpp från motorn därför att vi får bäst avdunstning av bränslet. Vi använder oss av turbulensen i flödet för att få så bra blandning som möjligt, så att vi har bra blandning som då ger bra förbränning och ger oss möjlighet att bränna bort allt kolväte. Vi måste sluta spruta in bränsle här, men någonstans i framtiden här så vill vi veta hur mycket luft som kommer hit. Systemet som beräknar bränsleinsprutningen har gjort sin beräkning redan innan bränsleinsprutningen har påbörjats. Och vi påbörjar ett kommando här. Om vi ska ha lite bränsle så har vi kortare puls. Och om bränslepulsen är längre så har vi gjort beräkningen mycket tidigare. Och det innebär då att datat som är tillgängligt här, det vi baserar beräkningen på för att räkna ut hur mycket bränsle är det som vi ska ha här för att matcha luften här ute. Så att här har vi då det vi kallar för prediktionshorisont. Hur lång tid framåt behöver vi titta? På grund av att systemet är kausalt så kan vi inte stå här borta och backa tillbaka och justera den, utan vi måste agera när vi kommer hit, så måste vi gissa vad kommer det att vara här framme. Så att framkopplingsregulatorn skulle vi kunna säga är en gissande regulator som gissar hur mycket luft som kommer att finnas där och hur mycket bränsle vi kommer att behöva. Här är råmätning av trycket i insugningsröret, och i det så ser vi dels elektrisk brust, men ni ser också den här systematiska frekvensen som kommer ifrån de enskilda cylindrarnas pumpningar. Att här är då, här går kolven ner och suger ur lite luft, här är ventilen stängd, sen går kolven ner och suger luft, och så får vi de pumpningarna från att de olika cylindrarna suger in luft. Och det här vill vi inte att ska slå igenom i regleringen. Att regleringen som använder sig av speed density-beräkningen använder sig av tryckmätningen. Så att den använder trycket. Om vi skulle mäta trycket där eller om vi skulle mäta trycket där, så får vi då en avsevärd skillnad på vilken bränslemängd vi beräknar. Så att vi måste filtrera bort det här bruset för att inte det här ska slå igenom. Det vanliga kausala filtret släpar efter. Vi får inte medelvärdet som vi skulle vilja ha. Vi kan skapa det medelvärdet genom att använda en modell och genom att använda en observatör som vi kommer att se resultat ifrån senare här. Så vi tittar på den här där vi använder en modell för att jobba med det här. Och modellen är då baserad på en observatör där modellen är då en olinjär diffekvation, där vi har diffekvationen som styr hur tillståndet utvecklas, och sedan så har vi utsignaler. Utsignalerna kan vara både mätta signaler och även intressanta utsignaler, men de behöver inte vara mätta, utan vi kan skapa alla möjliga utsignaler. Om vi har mätningar för några av dem så kan vi då återkoppla mätningarna och justera tillståndet i observatören. De flesta av er har inte kommit i kontakt med observatören, utan det kommer att dyka upp i reglerteknik fortsättningskurs eller reglerteori. Ni har sett det i grundkursen men inte jobbat med det. Men det här är en väldigt intressant teknik som fordonsindustrin och många andra industrier är intresserade av. För att med hjälp av matematiska modeller som är implementerade i styrsystem så kan man skapa utsignaler som skulle kosta mycket att ha en sensor för. Så här har vi då ekonomiska vinster om man kan den här tekniken. Så att våra industripartners har varit väldigt intresserade av att studenter ska kunna jobba med observatörer för att kunna spara pengar i produkterna. Och vi ska nu titta på ett exempel där vi har systemet. Och sen så ska vi ta observatören. Och systemet har vi då här uppe. Vi har insugsrörstrycksdynamiken som ni känner till. Och vi har bränslepölen, det är tillstånden som vi har i de två. Sen har vi två stycken mätta utsignaler. Vi har luftmassflödet förbi trotteln som vi mäter, och vi har trycket som vi mäter. Och baserat på de här två styrsignalerna så kan vi då göra återkoppling och knuffa tillstånden till rätta. Sen har vi två stycken tillstånd som vi kan skapa. Och det här kan vi då se som virtuella sensorer. Utgående från att vi vet vad trycket är i insugningsröret, eller vi har den här estimerade trycket i insugningsröret, så kan vi då räkna ut vad borde luftmassflödet till cylindern vara. Och likadant också kan vi gissa vad borde bränslepölens avdunstningsmassa vara. Så att vi kan
använda den informationen för att ta reda på hur mycket är det som går från bränslepölen in till cylindern. De här är mätta och de kan vi använda för återkoppling. De här är inte mätta utan de här kan vi se som virtuella sensorer. Det finns inga sensorer för dem men vi skapar dem virtuellt i mjukvara inuti styrsystemet. Bara genom att vi har en ekvation där inne. Så att mycket av mekatronisk systemutveckling innebär att veta vilka ekvationer ska vi implementera i vårt system. Antingen för mätningar, signalbehandling eller för reglering. Så här har vi då observatören som skaffar information om vad är trycket, vad är medeltrycket enligt den här modellen. Och så använder vi mätningen för att justera och uppdatera den. Och det här kan vi få snabbt att få den att reagera ganska momentant på trottelrörelser i och med att trottelrörelsen här uppe i modellen matas in. Den matas in i den här komponenten. Jag skriver inte ut alla argument här men trottelvinkeln kommer in här och det är då den som går in i den och vi kan då få trycket att reagera mycket snabbare än att vi bara använder mätning och filtrerar den. Så att med hjälp av den här observatören här så kan vi skapa den här signalen här inne som går i mitten. Nu när vi har skapat systemet så vet vi var vi är just nu. Och sedan så vill vi veta var kommer vi att vara om ett motorvarv framåt eller två motorvarv framåt. Och då kan vi starta med där vi är och sedan så använder vi diffekvationer för att simulera systemet framåt. Där vi gissar att vilka insignaler kommer vi att anta att vi kommer inte att förändra trottelvinkeln. Eller så kan man också lägga till en förarmodell och en aktuatormodell. Som säger att trotteln kommer att följa derivatans riktning. Det kommer inte att hända jättemycket saker. Den kommer inte att döhoppa utan den kommer att följa förändringarna. Och sedan så kan vi använda tillståndet för att beräkna vilket bränsle kommer vi att behöva ha i cylindern i framtiden när luften är bestämd. Och sen kan vi använda modellekvationer för att kompensera för bränslefilmsdynamiken. Att vi vet vad vi hade och så kan vi då kompensera för det vi får från bränslepölen. Och så kan vi då invertera slutligen injektorns karaktäristiken så att vi lägger på nållyftningstiden här. Så det här är bara en systeminvertering av bränslepölsdynamiken för att få precis rätt mängd bränsle som ska injiceras så att precis rätt mängd bränsle hamnar i cylindern. Med de beräknas av observatören och framkopplingsdelarna här. Och sedan här har vi bränsledynamiken och sen har vi återkoppling. Det vi ska titta på är en körning där vi har kört den så att vi ligger rätt med återkopplingen men vi ska titta på en transient. Där framkopplingen, all magi. Här har vi då en väldigt aggressiv transient. Du ser att trycket åker upp på 6 pulsationer. Där i princip 1,5 motorvarv. Så har vi gått därifrån upp till dit i tryck. Här ser vi vad som har hänt med lambda beroende på vad vi har för reglerdesigner. Om vi baserar oss på speed density utan att tänka någonting på det. Och filtrerar den så att vi blir av med bruset så får vi den här stora spiken. Och vi hamnar långt utanför lambda-fönstret som ni ser. Här har vi med ren speed density men vi får med oss bruset från pumpningarna. Så att vi får med oss de här pumpningarna igenom. Här har vi nästa där vi kör modellbaserat. Så att här är observatören in action. Men observatören har inte någon prediktion. Men om vi lägger till prediktionen så får vi en nästintill perfekt följning av lambda lika 1. Så här ser verkligheten ut och det här var industrin väldigt imponerad av att vi kunde komma så här långt med de här modellerna som vi hade och med den här metodiken som vi jobbade fram. Så när vi kommit igenom lambda och förfiningsdetaljer som kan vara bra att ta med sig längre fram i utvecklingen. Och vi ska nu titta på strategier där vi väljer att reglera på olika sätt i olika lägen. Vi ska titta på EGR-reglering och något som heter purge-reglering som påverkar lambda-regleringen. Här har vi motorkartan där vi har motorvarvtal och så har vi last. Noll utmoment är att vi inte genererar något. Om vi har motorn särkopplad och vi trampar på gasen så kommer vi att åka längs den här kurvan upp till fullvarvtal. Och sen har vi ett motorskydd här uppe. Under den här linjen där vi har negativt moment så kallas för engine overrun. Att fordonet kör över motorn, att vi motorbromsar. Och då går man in i bränsleavstängning. Att man stänger av bränsleinsprutningen och sparar då bränsle.
Så att om ni åker med en modern bil och tittar på färddatainformationen så kan ni se att när ni går in och motorbromsar på vägen in till ett trafikljus eller nedförsbacke så blir bränsleinsprutningen noll. Och det är därför att vi går ner här och när vi inte behöver något moment då är det dumt att spruta in bränsle. Så att då stänger man av bränsleinsprutningen och så åker man med motorbromsningen in. Sen finns det en tomgångsregulator som är aktiv här nere. Den tomgångsregulatorn ska förhindra att motorn stannar, det vill säga att du får motorstopp. Och den tomgångsregulatorn brukar man ibland begränsa vilken aktuatornivå den får ha. Till exempel om en förare skulle tappa kopplingen, han ligger i ettan, men så vid trafikljus foten glider av kopplingen, då ska fordonet stanna av sig självt. Men om man hade gett tomgångsregulatorn full auktoritet så skulle den kunna kanske dra iväg fordonet trots att föraren inte vill det egentligen utan det var ett misstag. Så att det ska inte kunna ge unintended behavior. Sen tittar vi här. Har jag ritat in effektivitetskurvor som följer friktionen. Jag har inte lagt in den här effektivitetsön här uppe. Men vi har högre och högre effektivitet när vi kommer upp hit. Och här kör vi lambda lika med 1. Du ser att trevägskatalysatorn är igång här. Här uppe gör vi motorskydd för att skydda motorn från knack och för att skydda katalysatorn från övertemperatur genom att köra bränsleupprikning. Här passar jag på att göra lite reklam för industriell reglerteknik där man tar upp modbyten mellan regulatorer. Här har vi en regulator som är aktiv. Här byter vi över till en annan regulator. Här går vi över till en annan regulator där vi stänger av bränslet. Här har vi också ett läge där vi stänger av bränslet. Och här har vi en tomgångsregulator som går i och ur om vi passerar upp och passerar ner. Till exempel, vi kan köra motorn med hjälp av tomgångsregulatorn i en trafikkö. Och rullar vi in i en nedförsbacke så kommer motorvaravtalet att gå upp och då kommer den att motorbromsa. Och sen om vi kommer ner till planmark igen så kommer motorvaravtalet att gå ner och så tar tomgångsregulatorn över igen. Och så ligger man här och åker fram och tillbaka. Tomgångsregulatorn ska inte vara aktiv här ute. Om vi försöker reglera den till 800 så kommer den att säga nu vill jag ha lägre trottel. Och så kommer den att försöka döda motorn. Så att vi måste ta hänsyn till när vi ska lämna tomgångsregleringen och knäppa av tomgångsregulatorn. Och tomgångsregulatorn måste vara redo att hoppa in när vi kommer här. Och även under växlingarna här, vi kör en växling, vi går upp. Vi trampar ner kopplingen, släpper gasen och vi kommer ner hit. Om vi växlar upp så ska vi få ner motoravtalet. Motoravtalet kommer ner och sedan lägger vi växeln och sen ska vi börja på accelerera. Och då kommer vi upp här. Och då har vi då dragit luft genom motorn så att när vi kommer ur det här så kommer katalysatorn i princip att vara syrefylld. Och då gör man en speciell reglerreaktion för att ta bort lite syre så att man kör motorn lite fett en liten stund här för att inte få extra mycket puffar av NOx ut när man då kommer in. Så att det här visar att det finns många tekniska detaljer som vi inte bryr oss om i projekten här, men det kan vara bra att veta om det. Och det här med inkoppling, urkoppling av regulatorer brukar kallas för stötfria övergångar eller bumpless transfer på engelska. Det går man igenom i kursen industriell reglerteknik. Så här är det lite reklam för att alla som jobbar med reglerteknik i industrin tycker att just kursen industriell reglerteknik är väldigt rolig och väldigt nyttig. I nästa bild ska vi titta på den här mappen. Men ur en annan dimension, vi ska titta på motoravtal och motorlast. Och sedan ska vi titta på lambda på Z-axeln. Och sen ska vi också titta på tändningsinställning på Z-axel. Här har vi motorlast. Noll motorlast här och full motorlast här. Och så har vi noll motoravtal och fullt motoravtal här. Så att lägre hörnet är här borta. Och här ser vi att vid låga laster och låga varvtal så kör vi lambda lika med 1. Men när vi kommer upp i last så börjar vi på att skydda motorn för att hålla nere avgastemperaturen. Och överger lambda lika med 1. Tändningsinställningen har vi också, fast där ser vi den då från andra hållet att vi har varvtalet här och vi har motormomentet upp där. Och då är det lite mera samma ordning på den som normalplotten. Och här ser vi hur tändningsinställningen går närmare och närmare upp till 0. Noll är övre dödläge och här så är det efter övre dödläge. Och här tänder man då före övre dödläge. Så att se att du tänder från strax innan 30 grader före övre dödläge upp till några grader före övre dödläge. Och här
Och här uppe så tänder vi till och med efter övre dödläge. Och när vi är här uppe och tänder efter övre dödläge så är det därför att vi skyddar motorn återigen från knack. Och det är i de regionerna här uppe. Sen med högre varvtal så kommer vi ner här och det är kopplat till att vid högre varvtal så snurrar motorn fortare. Och samma vevaxelvinkel tar mycket kortare tid. Och samma tid då räknar mer i vevaxelvinkel, så att det är därför som förtändningen ökar när vi går upp i varvtal. Och sen här har vi då knackskyddet återigen. Även låga laster innebär att vi har mer residualgaser, och mer residualgaser innebär också att vi behöver ha mer förtändning. För med residualgaser så sänks flamhastigheten så att förbränningen tar längre tid, och då behöver vi tända tidigare för att förbränningen ska hamna optimalt. Men det ska jag prata mycket mer om i nästa läsperiod. Andra system som påverkar luftbränsleberäkningen är att vi har luftbränsle här. Trottel går in här i insugsröret. Vi sprutar in bränslet här inne i en portinsprutad motor. Och vi vill veta mycket luft det som går in. Och vi kanske har en luftmassflödesmätare här som mäter det. Men om vi börjar på att stoppa in EGR, betyder Exhaust Gas Recirculation, då tar vi avgaser och stoppar in de här så att vi ersätter en del av luften med redan förbrända avgaser. Och det gör man för att sänka NOx-emissionerna. Sen har vi den här positive crankcase ventilation, att om vi får positivt tryck här nere i vevhuset så ska inte gaserna som finns här nere, det kommer alltid att kunna glida in lite oförbrända kolväten som fastnar i oljan och som tar sig ner här. Så att här nere finns det oftast lite oförbrända kolväten, och de här kolvätena ska inte kunna ta sig ut. Det är därför man har det här shed sealed house evaporation, för att se att det inte avdunstar gaser härifrån. Och för att säkerställa det så har man då den här kopplingen där man suger upp luft och skapar ett undertryck här i vevhuset, så att vi blir av med gaserna och suger upp de eventuellt oförbrända gaserna som avdunstar ur den heta oljan här uppe, och suger in dem och förbränner dem så att de kan gå ut till trevägskatalysatorn. Sen har vi också ett system här för att säkerställa att om det skulle bli en litet hål i tanken eller att det läcker genom locket, så ska inte de oförbrända ångorna ta sig ut heller. Så att därför så sitter det ett hål här uppe. Den här ventilen är normalt öppen när bilen står. Om temperaturen ökar, då kommer avdunstning att öka, och om vi inte gör någonting så skulle vi kunna få ett övertryck här inne i tanken av att bränslet har avdunstat, och då skulle det här försöka sippra ut genom hål, men det ska då gå ut och det ska komma till den här kolkanistern där det aktiva kolet här fångar upp bränslemolekylerna. Och sedan när man kör motorn så har då bränslemolekyler blivit fångade här, och det man då gör är att man öppnar den här purge-ventilen, och sedan så är den här ventilen också öppen så att man suger in frisk luft, och så renar man kolkanistern. Och det här reningen av kolkanistern kallas för purging, i och med att purge är rena på engelska. Så att då suger man in luft, och den luften drar med sig bränsle, så att man kan se det här som en andra bränsleinjektor in till systemet som påverkar lambda-regleringen. Och ja, det är även så att här kommer det också luft och bränsle, så att trots att vi har luftmassflödesmätare här så har vi tillskott på både luft och brända gaser och luft och bränsle från vevhuset. Därför så är det också viktigt att ha återkoppling här för att vi ska verkligen hamna rätt oavsett vad de här systemen gör. Nu ska vi titta lite till på EGR. Det som EGR gör är att man använder det för att reducera NOx. Normalt sett så behöver man inte göra det på bensinmotorer nu för tiden, i och med att trevägskatalysatorn är så pass bra. Men den används på dieselmotorer, och den har också använts på äldre bensinmotorer. En annan sak som den kan användas till, det är att man kan få bättre dellastförluster. Vi kan öka motorns effektivitet på dellast genom att stoppa in brända gaser i insugningsröret. Och vi kan också använda kyld EGR för att dämpa knacktendenserna. EGR kan användas för att öka bränsleekonomin och för att undvika bränsleuppfetning. Och det man gör är att man späder ut
de oförbrända gaserna med brända gaser. Och så öppnar vi den här ventilen som du såg. Och man körde inte när man kör på tomgång och man körde inte när man kör på full last. Och det här har då påverkan på lambda-regleringen, att om vi använder fyllnadsgraden för att räkna ut det, så kommer ju en del av den luftvolymen som vi räknar med vara ersatt av brända gaser. Och då använder man modeller för det, för att ta hänsyn till hur mycket EGR man får in. Och så minskar man luftberäkningen med EGR-mängden. Och här använder man ganska mycket öppen kalibrering. Vi har inte så mycket återkoppling här, i och med att normalt sett så har man inte en EGR-sensor. Men det är som så att en lambda-sensor kan användas som EGR-sensor. Då håller man på och tittar på, och man har demonstrerat det på forskningsbänken, att lambda-sensorn kan användas också i insugsröret för att göra återkopplad reglering av EGR-mängder. Men det här är inte så aktuellt på bensinmotorer, utan det är mer aktuellt på dieselmotorer. Vi har också tittat på purge-regleringen, där man då har kolkanistern och så öppnar man den här ventilen för att suga in och rena kolkanistern och bli av med bränslemolekylerna som kolkanistern har fångat upp, så att den inte ska bli proppfull, rinna över och komma ut i atmosfären, om ni tillåter uttrycket. Ni kan läsa mer om det här i boken. Jag vill bara göra er medvetna om att vi ersätter en del av luften här med någonting annat, och vi ger tillskott på luft som vi inte har mätt med luftmassflödessensorn här innan. Och det ställer då till lite bekymmer, vilket ytterligare motiverar varför vi vill ha återkopplad reglering på lambda-loopen, för att säkerställa att katalysatorn alltid ska ha rätt förhållande, oavsett vad vi gör med de andra delsystemen här. Sen finns det andra regulatorer runt variabla ventiltider och annat, och variabla ventiltiderna kommer att påverka fyllnadsgraden. Men det struntar vi i projektet. Ni ska vara medvetna om att motorn har variabla ventiltider, så att den modellen ni bygger för fyllnadsgraden kommer inte att bli så bra som den skulle kunna bli. Men det skulle kosta väldigt mycket extra projekttid att också bygga en bra fyllnadsgradsmodell som tar hänsyn till variabla ventiltider. Sen finns det också turboreglering på det här, att det finns en wastegate som man reglerar. Och det kommer att vara er uppgift i projekt 2 att reglera turboaggregatet tillsammans med trotteln. Och då ska vi nå förbättrad bränsleekonomi genom att skala ner motorn, göra mindre motor. Men vi ska få samma körprestanda genom att sätta dit en turbo och styra turbon tillsammans med trottel. Och med det så har vi kommit igenom allt material för den här läsperioden, så att ni kan jobba med projektet och ni vet lite grann vart projektet syftar. Och ni har även fått med lite information som går bredvid projektuppgifterna, men som är relevanta för teknik och systemutveckling. Så med det så tackar jag för den här föreläsningen, och så ses vi på Zoom-mötet 12:00. Hej då!